Ja, vädret är sist där. Det är någon minusgrad och det har just snöat en kanske 10-15 cm. Jag står här med André Haglund. Tjena! Hej! Du säljer på Bilia i Västerås. Ja, precis. Säljer Renault, Dacia och Volvo såklart. Alltså, jag råkar ju se på din Facebook-sida att du har varit ute och brassat omkring med den här i snön och jag trodde knappt mina ögon. Vad är det för någonting? Det är en Renault Twizy, vår nya vinterbil. En bakhjulsdriven liten krabat. Alla hjälpsystem finns förstås? Nej, inte ett enda. Ingenting? Nej, bara bakhjulsdrivet. Så berätta upplevelsen och köra den här på snö och is. Det sladdar åt alla håll så att ingen ro till att titta på telefon eller något sånt. Utan ögonen på vägen och vara med och parera hela tiden. Man kanske blir mer fokuserad före när man kör en sån här på vintern. Ja, det kan jag lova. För det släpper rätt vad det är och så sticker den runt och snurrar. Vad väger den? 470 kilo ungefär. Ja, det är inte mycket alltså. Men det är en strikt elbil som går 65 km någonting. Ja, 80 ungefär. 80 toppfart, men 80 top det kommer ungefär 65 km på en laddning, eller? Ja, exakt. Ja. Stämmer bra. Ja. Stämmer bra. Okej. Okay. Ja, vi får väl ta en sväng och se hur jävligt det är. Det tycker jag, definitivt. Ja, då kör vi. Tack. Oj, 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 du, det går ganska brett med den här. Är det tystlåten i alla fall? Ja, inte så mycket motorljud. Och så ren bakhjulsdrift. Ja. Det blåser in lite här bak. Friskt va? Ja. Fan, det är så här det ska vara att köra ju. Roligt! Jag kan hitta kurvor på raksträckan också. Mår du bra där bak? Fantastiskt! Ja, jag känner bara mer och mer att jag behöver en sån här. Jag tycker det också. Ja. That's it! Det gick ju att köra den på vintern. Inga konstigheter. Åh, så smidigt. Ja, tack för åkturen. Jag kommer tillbaka nästa snöstorm och kör mer. Det hoppas jag. Det är jättevälkommen.